Till tangébord nummer två här då, där Johan Bakeus kämpar på för fullt. Ja, han har ju 3-4 minuter kvar på sin sida fortfarande i lugn och ro, kan man ju säga nästan. Ja, han har 4 minuter. Han har 4 minuter innan allt ska vara upplagt. Jag måste läsa på lite. Ja, men det är fantastiskt fart han har. Jag måste läsa på om det. Men nu här gömmer han någonting, har du sett det? En stor svart knöl, vad kan det vara? En sten? Ja, det är en tryffel. Ja, men tackar, det är en tryffel. Men den... Jag var ju tvungen att upplysa det. Det är alltså då... jag tror det var en kastan. Det är en fantastiskt speciell... om ni tittar på köttet här och upplägget. Väldigt intelligent gjort det. Galet smart. Han bara skär direkt på trä. För att spara så många moment som möjligt. Det är ju smart. Ryggen som man har där, den är enbärskryddad. Och sen så är den här lilla innefilén. Är gravad och rökt och eldad, va, Johan? Mm. Så säger han. Nej. Fy fan vad härligt, säger Johan. Johan är alltid en positiv och glad matlagare. Han har typ 3 minuter. Men nu är det ingen tidspress så... Han ska helst vara färdig inom 15 minuter från han lämnar köket. Men tiden som domarna tittar på, det är den tiden som när han lämnar köket, vilket var perfekt. Ja, väldigt spännande smak här. Vi har den gravade rökta innefilén, rivna potatisflingor, vinägerpulver. Mm, och det vinägerpulvret har han gjort själv. Ja. Sen har han shiitake i en svampform. Ja. Åh, där.